Då var det fredag. Fredag igen, ja. Och en ny vecka, den här gången också kanske i Jekylls, eller med Jekyll som det har varit för många. Det verkar som att de flesta är igång. Ja, det har blivit lite tystare i alla fall i Slack-kanalen. Precis, vi hittade, eller var någon som hittade ett litet konstigt hack att man tog bort den här vändovolymen, körde en NPN-install, vilket i praktiken då bygger den här miljön. Ta bort kommentaren och la till volymen och byggde igen. Man verkar få lite så här osynk mellan olika bundle-versioner och grejer, men det verkar ändå funka. Och funkar det får vi vara nöjda. Måste man ha den här vendor-katalogen synlig då? Det kan ju vara bra. De som jobbar på Cloud9 till exempel, då får man inte den här vendor-katalogen synlig överhuvudtaget. Och den är egentligen ingen nödvändighet. Anledningen till att ni vill komma åt den där är ju för att få tag i de här eller det här minima-temat så att man kan kopiera koden därifrån. Men det kan ju vara bra att veta att det finns på, om ni söker på minima Jekyll, har jag gjort några gånger, så hittar ni det här då, Jekyll minima-temat. Så det finns ett GitHub-repositorium. Oj, ingen som ser någonting. Det finns, om ni söker på Jekyll minima, så finns det ett GitHub-repositorium. Så här. Och här kan man ju gå in och plocka det man behöver. Om man behöver SAS-filerna så går man in och plockar de där. Vilka filer är det man brukar? Ja, det är ju en jättebra fråga. Alltså, det beror väl på hur mycket man vill göra själv och hur mycket man vill nyttja det som finns. Layout och includes, ni kan ju kopiera dem så har ni ju liksom här layouter för hur en post, en page, en home och default ska se ut. Och så kan man modifiera dem. Till exempel så kanske vi inte vill att det ska vara article-taggen som har en class post för vi vill använda något annat. Ja, då kan ni gå in och modifiera det eller lägga till någon liten del eller lägga till en div-tagg eller någonting sånt där. Alternativt så tittar ni bara på det här och har det som en mall också så skriver man om det. Det försvinner en bild där senare. Vi fixat om den här lite, men det går nog bra ändå. Så den behöver man inte, är det enkla svaret på den. Utan man kan ta det från GitHub sådär. Jag har fått lite frågor, vad är det, hur mycket behöver man göra, hur mycket måste man förändra av det här minima-temat för att det ska räknas som godkänt. Och vi har ju egentligen inga nivåer satta där, utan det är bara er ambitionsnivå som styr. Vi vill att ni ska experimentera så mycket det går. Tycka det är kul att experimentera och testa och sådär. Vill ni göra det minimalaste minimala och fokusera mer på JavaScript eller kanske ha något efter er så är det fine. Eller så lägger ni lite mer tid. Det viktiga är ju inte hur man gör saker och ting utan att man får förståelse för de här olika delarna som den här examinationsuppgiften berör ju. Och det är en liten isolerad del på någon poäng i kursen så att det är inget. Det kommer inte att väga speciellt mycket i slutändan sen kanske. Sen hade vi en är det någon som nu inte är igång med Jekyll ännu och ni sitter och kämpar, då får ni höra av er på något sätt så att vi kan hjälpa er igång de sista om det är någon som fortfarande kämpar med det där. Väl en sak också kanske, jag vet inte, det här med förkunskapskrav. Det ska vi ju checka av. Det har inte du och jag pratat någonting om idag. Jag har ju förberett. Ja, precis. Då tar vi det nu. För det kommer troligtvis att komma ut en bloggpost här idag också. Eller en nyhetsartikel på kursens webbplats som säger det vi säger nu då. Och vad ska vi säga? Ja, vad ska vi säga? Nej, men det finns ju förkunskapskrav och det har vi varit tydliga med innan också. Att det går inte att läsa den här kursen utan att ha gjort någon programmering i JavaScript tidigare till exempel. Så därför är det ju då ett krav på att man har läst den här 1DV021 eller motsvarande. Och det är ju givetvis som så att man får misslyckas i den eller har chansen att misslyckas. Men vi har väl sett det som att nu har ni haft ganska många chanser på att klara examinationsuppgift 1. Och det senaste var igår, tror jag. Det var 3 chanser tror jag totalt. Ja, precis. Så att ni har ju haft alla möjligheter att klara examinationsuppgift 1. Och därför är det som så att är man inte klar med examinationsuppgift 1 nu, då finns det egentligen ingen anledning att läsa den här kursen. För det här blir alldeles för svårt.
därför kommer vi att dra snöret där. Mm. Och sen finns det ju viss behov av att känna till någonting om HTML och CSS ja. Också för den delen. Precis, för det är ju det första vi gör här. Enkel HTML och CSS och det tycker vi då motsvarar den första examinationsuppgiften. Ja, man ska ha gjort en examinationsuppgift. Ja, vilken som i, ja. Den, i Runes kurs. Är det som så, jag vet ju inte riktigt hur han har de inlämningar och sådär. Och han kanske, ni, kanske är som så att ni faktiskt har lämnat in men ni har inte fått något resultat på den där. Mm. I så fall, när ni får ett mejl om avregistrering här så kontaktar ni, ja, ni svarar på det mejlet och skriver det och skickar kanske med en länk till uppgiften eller på något sätt visar för oss att ni har faktiskt gjort det här med HTML och CSS. Det är bara det att det kanske inte är rättat ännu så kommer det att vara okej. Det är väldigt få det berör misstänker jag. Och det kommer vara ytterligare en sak till ni måste göra för att inte bli avregistrerade på kursen nästa vecka. Och det är det här med vi kommer att lägga ut nu också då med ett andra upprop. Mm. Och vi hanterar ju det andra uppropet på, i våra kurser ofta genom att man ska ha gjort någonting. Man ska ha gjort en aktivitet på GitHub. Så i ett fall så är det att ni ska ha gjort en commit till ert examinationsrepo. Ja. Det är det som... Ja, det är bara där vi... Och leta och titta. I ett examination, ett repo tomt. Även om ni uppfyller förkunskapskraven så räknar vi då alltså med att ni inte kommer att läsa den här kursen. Och då kommer ni också eftersom ni inte har svarat fullständigt på det andra uppropet. Då. Men de här tre sakerna kommer att stå spesade på kursens webbplats här i eftermiddag så att ni kan titta på det. Så det ska inte vara något konstigt. Jaha, i tisdags hade vi föreläsning. Ja. Ska jag förhöra dig Mats, vad jag pratade om? Nej, det ska jag inte, men du satt och lyssnade lite smått i alla fall. Eftersom du producerar dem där. Vi pratade ju om det här med webbläsaren, interna komponenter och så vidare. Vi pratade om något som vi har pratat mycket om senaste tiden, det här med uppdelning av kod. Om jag hävdar att man alltid ska dela upp i HTML, CSS och JavaScript-filer, skulle du hålla med mig då? Ja, i 9 fall av 10. Ja. Mm. Men sen så finns det ju såklart undantag. Det finns det väl nästan alltid. Va? Mm. Och det är väl det som vi tittar lite närmare på. Du nämnde ju det på föreläsningen också. Att vi skulle kika lite närmare på custom elements eller web components. Eller vad vi nu väljer att kalla det. Och vi ska väl sätta ihop någon övningsuppgift och sådana här saker. Så kan man få använda sig av det här. Framförallt kanske i den sista examinationsuppgiften. Men du och jag har ju precis börjat titta på det här och rota i hur ska vi egentligen skriva de här på bästa sätt. För som vanligt i JavaScript så kan man göra saker och ting på så fruktansvärt många olika sätt. Och att dela upp i filer, flera olika filer, CSS, HTML och JavaScript-filer, då kan man råka för lite på standardproblem och sådana här saker. Men vi får väl se var vi hamnar. Du och jag har ju inte rotat färdigt i det där än. Nej, men det man kan konstatera är ju när man, i alla fall när man tittar på mycket exempel kring det här så bakar man gärna ihop i alla fall. Man blandar kanske inte HTML och CSS, alltså i det här att man till exempel skriver inline CSS eller man skriver inline JavaScript och så vidare. Men det blir ofta att kanske att man börjar blanda HTML, CSS och JavaScript i samma filer. Mm. Så att man håller de här komponenterna så isolerade som möjligt. Och vi får väl... Jag är i alla fall inte helt nöjd med det alla gånger. Det gäller ju i synnerhet när vi skriver lite mer komplexa och komplicerade komponenter. Och jag menar, nu tittar vi bara på de här i det lilla formatet, men i bakhuvudet måste man ju alltid ha liksom, vad händer när vi skalar upp det här? Fungerar den här modellen eller inte? Och vi är väl inte riktigt hemma där än. Men små komponenter vet vi precis hur man ska göra. Precis. Så vi får se var det landar, men förhoppningen är att det här med custom elements, det har varit en del i kursen ganska sent tidigare, jag har nämnt det. Och förhoppningsvis kommer jag ta in det lite tidigare och de övningsuppgifterna som finns, det är egentligen ingenting som säger att man inte kan bygga dem med custom elements. Det går ju alltid att göra, eller kapsla in de här bitarna i ett eget element. Vad det här handlar om egentligen kort och gott är att istället för att vi genererar en massa saker bara rakt ut på vår sida så kan vi kapsla in det här snyggt och prydligt i egna HTML-element. Så att om ni gör en uppgift som handlar om att ni ska skapa ett spelkort så kan man skapa sig ett eget element som heter card kanske. Nej, player card får det nog vara i det fallet. Det finns vissa namnrestriktioner. Men så kan man direkt i HTML bara skriva player-card och så får man ett litet spelkort där. För det finns ju inte inbyggt i webbläsaren. Där har vi ju bara vissa element som A-taggar och videospelare och lite sådana här saker.
Men ja, vi är inte riktigt där ännu. Vi får se var vi landar, tänker jag. Var det något mer du reagerade på den där föreläsningen? Eller något du inte håller med om? Eller något som du minns? Nu har ju inte du fått förbereda det överhuvudtaget. Så jag bara kastar på dig det här. Nej, men alltså det som jag... Du pratade lite om debuggen också. Ja, just det. Och där finns det väl kanske lite nyheter som du och jag måste ta till oss. Och kanske framförallt jag. Till kommande kurser faktiskt. Där vi inte behöver sitta och debugga i Visual Studio Code som vi har använt då, företrädesvis i den grundkursen här när vi har kört Node-applikationer. Mm. Med andra ord, kod som snurrar på servern. Lite slarvigt uttryckt. Nu kan vi debugga den koden också med hjälp av en webbrowser, i alla fall Chrome då. Och det där ger oss lite nya möjligheter egentligen. Så det var väl det som jag tog fasta på mest egentligen runt omkring den här föreläsningen och funderingar runt omkring det där. För jag menar, det går ju faktiskt att använda Visual Studio Code till att debugga klientkod. Men det är lite men vad är det för vits med det? Nej, precis. Egentligen. Det är ju bättre att använda, liksom, koden körs i webbläsaren och då känns det mer naturligt att också debugga webbläsaren. Men både du och jag vi har ju hållit på med det här så länge nu, så att vi minns ju tiden innan det fanns en debugger överhuvudtaget i webbläsaren. Alltså, jag minns i början att man satt och, ja, det fanns ingen konsol.log, den kom ganska sent faktiskt. Men det fanns alert, fanns det något som hette som kastar upp en sån här ruta. Och då satt man helt enkelt, debuggningen gick ju fram till att man kastade upp sådana rutor och så tittade man vad de var och så fick man gå tillbaka och ändra lite i koden och så köra om sidan och sådär. Och sen började komma in debugger och sådär, men jag tror vi kanske lever lite fortfarande, eller jag tror det är risk i alla fall att man som lite äldre seniorutvecklare fortfarande ser debuggen i webbläsaren som en liten så här andra klass debugger. Det är inte en riktig debugger liksom. Men ja, men vi hade ju en liten diskussion här om kvällen. Vi har blivit lite inspirerade. Jag menar, vi trodde väl ungefär som så om några år sitter man säkert och skriver koden direkt i webbläsaren egentligen. Eftersom, alltså, kan man få en debugger att snurra och allting, de svåra problemen som man råkar ut för där egentligen. Alltså, det är ju ingenting att lägga dit en texteditor med kodstandard och vad det nu kan vara för någonting jag vill stoppa i det. Så det finns säkert runt hörnet det. Precis. Jag sitter ju och spelar in lite lösningar här nu på de här examinationsuppgifterna. Och jag menar, då ser det ju ut så här kanske. Alltså att jag har debuggen uppe på sidan och sen så har jag min HTML-kod här. Det är ju så man får sitta för att liksom kunna vara med i matchen hela tiden. Men sen så har jag ju det här steget då att då måste jag ju gå hit och så får jag göra mina förändringar här i min, vad jag nu håller på med. Och sen så måste jag gå tillbaka hit för att få exekvera dem. Alltså det är ett väldigt onödigt steg att hålla på och bläddra här när man ändå skulle kunna sitta. Nej, skönt att ha flera skärmar. Ja, förvisso. Men det är svårt att spela in flera skärmar på det här sättet. Och nej, men mycket riktigt som du säger. Alltså, jag tycker när jag tittat nu på lite Google I.O. Det här utvecklingsteamet från Chrome får diskutera vad de gör i debuggen i Chrome, och det verkar ju som att de lägger väldigt mycket resurser på att faktiskt utveckla debuggen eller de här verktygen för utvecklare i webbläsaren. Och det är väldigt mycket resurser som plöjs ner, och varför då inte kanske nyttja det verktyget ännu mer framöver. Jag tror mycket riktigt att det kommer att gå åt det hållet. Nu finns det stöd till exempel för att då, som du sa här, debugga Node-applikationer direkt i webbläsaren. Och då är det som så, vi sitter i webbläsaren och vi jobbar och testar vår klientkod, och så helt plötsligt så visar det sig att ett API-anrop mot servern inte returnerar det vi förväntar oss. Nej, vad måste vi göra då? Ja, då ska vi dra igång serverkoden och starta upp den processen i en debugger, och så ska vi titta. Nej, men istället skulle man kunna koppla ihop det där direkt. Så att, ja, det finns ju mycket att göra. Men utvecklingsverktygen, det är ju så, jag har sagt det förut, men de här föreläsningarna jag håller, jag kommer inte gå igenom varenda bit och detalj ni behöver, utan ni måste själva titta på de här referenserna som finns till föreläsningen. Så till den här föreläsningen tisdag så finns det lite videos och sådär. Titta på dem. Är ni inte nöjda med dem? Ja, men sök vidare då och ta reda på mer. Titta på dem gärna innan föreläsningen. Ja, kan man absolut gärna få göra också. För då kan ni ställa frågor. Det är svårt annars kanske. Om vi blickar framåt nu då.
nästa vecka. Nu börjar det på tisdag, så tror jag jag ska hålla en föreläsning kring, vad blir det? Ja just det, då kommer vi på det här med domen och event. Det är egentligen det första viktiga. Det är då vi ska börja programmera mot HTML:en på sidan. Det är rätt saftigt att gå igenom domen och events på en föreläsning. En helt ny programmeringsmodell får du säga. Ja, en eventdriven eller händelsestyrd kan man säga. Precis. Det är fortfarande JavaScript, men helt plötsligt så entry pointen eller det som triggar era skript, det förändras lite och vi kommer att behöva prata ganska mycket här om hur trådar och sådär fungerar i browsern. Vi har ju börjat diskutera lite hur browsern fungerar inuti, men det kommer att bli ännu mer viktigt snart att fundera över något som heter event loop och event kö till exempel. Jag börjar nästan, när jag tittar på det här, shit, jag skulle behöva två föreläsningar till det här. Men det kanske får bli att jag under nästa vecka också går ner och sätter mig här och spelar in lite mer. Så blir föreläsningen lite mer övergripande och så tar jag detaljerna här nere om det behövs. Men det är samma sak där, det är ganska mycket resurser att läsa upp till det som går igenom. Viktig föreläsning nästa vecka. En av de viktigaste i kursen skulle jag nästan vilja säga, för... Väldigt, väldigt mycket i kursen handlar om att förstå hur man modifierar HTML, CSS och vad event är och hur man hanterar event och callbacks. Det är mycket, mycket bygger på det. Så ja, missa inte den. När ni har haft den föreläsningen, då kan ni också göra den första övningen i JavaScript. Så börjar ni bli klara med Jekyll nu, så kan ni släppa det och så kan ni börja titta på den första övningsuppgiften i JavaScript. Den är fortfarande utgråad om ni tittar på kursens sida, men det där kommer nog ändras under måndagen. Jag sitter och spelar in de sista demorna här nu och får ju allting liksom, lite lätt att komma igång med och sådär. Jag hoppas att det ska bli bra. Det tror jag alldeles säkert. Det blir ju enklare när man får hålla på med lite saker till handgripligen. Då sätter sig de här grejerna på ett annat sätt än när man bara hör det i teorin. Teorin är superviktig här, som Johan säger. Liksom för annars så blir det ju oerhört svårt att sätta sig ner och koda det här. För det blir bara mer och mer abstrakt. Och, men det är inte förrän ni själva sitter och börjar skriva koden som ni börjar bygga julgranen som ni kan hänga upp kunskapen. Nej, precis. Och nu tror jag också som sagt att demot jag spelar in nu till den första övningsuppgiften, det är den här Tiny Tunes, det är motsvarande Tiny Funks i 021 där jag spelar in den i lugn och ro. Jag tror det kommer ta en timme mer än det när jag går igenom alla de här små uppgifterna då. Så att jag hoppas att det kommer hjälpa er igång. Vissa av er kommer tycka att de där är busenkla, då kan du givetvis hoppa över min lösning där. Okej, Mats. Är det helg nu? Om någon timme eller två kanske. Ja, precis. Ja. Men när ni ser det här så tror jag det börjar bli dags kanske att ta lite helg. Oh, ja. Bra! Då säger vi tack för denna veckan och på återseende nästa. Ja, tack. Hej! Hej.